pre-sovjetisk tid när han befann sig i Baikalöknen. Och där sysslade han mycket med klassisk musik. Han skrev en opera som rätt så berömd. Den heter Tavlor för en utskällning. Och den skrevs där i Baikalöknen då. Det var torrt och jävligt, om man får säga så. Det var så torrt så de skrev den på sandpapper. Och vi kommer här nu idag då att framföra den direkt ifrån originalnoterna. Fyrans, tror jag bestämt det. Tavlor för en utskällning heter alltså operan, och den är mycket sorglig och den är mycket dyster, och den framförs ju då på gammelryska. Och för att ni ska hänga med och förstå så kommer broder Bronco här då att översätta och recitera själva texten. Ja, det var väl det hela, va? Ja. Då tar vi den. Yeah, she,